Då så, är han redo? Ja, jag är färdig. Då sätter vi igång. Jag är lite sur på Battlefront Games just nu. Battlefront Games? Ja, de gör ett, bland annat ett figurspel som heter Flames of War. Okej. Varför har de förtjänat din obönhörliga ilska? Ett av deras spel heter Team Yankee och är Flames of War, alltså ett figurspel som Warhammer. Yes. Fast det är Cold War Gone Hot scenario. Yes. Och till det har de släppt som spelbara faktioner nu Västtyskland, Storbritannien, USA, men bara Sovjet. Okej, det låter lite elakt. Jag tycker det är tråkigt, för de först så släppte de, då var det Sovjet och USA som dök upp som de släppte gubbar till och regler att spela. Men sen dess har de bara släppt Blue Four nationer, ja. Och det tycker jag är lite tråkigt för Östtyskland och Polen. Framförallt Polen och Tjeckoslovakien har ju faktiskt intressanta och homegrown units. Tjeckoslovakien framförallt. Ja, men alltså, och då tycker jag faktiskt att det är rätt elakt av, eller elakt och elakt, men du förstår poängerna. Ja. Att de inte tar de styrkorna i beaktande, utan att man helt enkelt låser sig fast vid den här traditionella och rätt irriterande rollen med att ja, men det var bara Sovjet och allt annat var satellitstater som hade samma utrustning. För nej, så var det inte riktigt. Och säga vad man vill, men de hade faktiskt lite problem med att hålla sina lydstater i schack också, så. Ja. Här. Då så, då är jag klar. Okej. Har du ens koll på vilken nation jag spelar som? Jag tror att du spelade Sverige, men... Nej. Det stod bara Blue for dig. Jag överväger om jag inte ska, att jag inte ska berätta faktiskt. Du får se på slagfältet. Annars kan jag börja sjunga, men då kommer väl folk bara downvota det hela till Oblivion. Om du börjar sjunga franska nationalsången så går jag. Jag måste erkänna att jag tänker inte varken sjunga eller spela fransmännen längre. Alltså herregud, förra gången jag försökte spela fransmännen var en katastrof. Jag skäms så mycket över det så att jag har faktiskt inte ens laddat upp videon. Så pass till och med. Så pass. Men jag skyller faktiskt hela situationen på hur förbannat trött jag var efter den första matchen. Jaja. Du hade roligt. Jag hade roligt. Men jag fick sån i helvete så mycket spö av dig. I alla fall om jag kommer ihåg det hela rätt. Jag vann matchen. Du vann matchen. Det kommer jag ihåg mycket tydligt faktiskt. Okej, nu inser jag att jag kan ha gjort ett gigantiskt misstag här, men... Vi får se huruvida det misstaget verkligen är ett gigantiskt dito. Jag ska prova en sån. Jag provar en ny sak med ryssdäcken. Är det helikopterspam? Nej. Borde det vara helikopterspam? Ja. Nej, men jag har ju kört så himla mycket BTR, för de har väldigt hög topspeed. Åh nej, du har bytt till BMP nu, eller? Ja, därför att de kostar lika mycket poäng, har lite mindre topspeed, men får maljutska raketer för samma pris. Jag är död. Så farligt är det faktiskt inte, men... Det är tillräckligt farligt om vi säger så. Ready to move, sir. Redeploying air defense.
sky is ours. Let's hope there's no enemy air defense. Don't give a shot at the gun. Nåväl, hittills har jag inte sett något VDV i alla fall, så alltid något. Nej, den här däcken går inte ut på spammar VDV som mina andra gjorde. Problemet är att VDV är lite av en one trick pony, eller alltså fallskärmsjägarsoldater bakom fiendens linjer generellt. Har du gjort det en gång under en match, då lär fienden hålla utkik under resten av matchen. Så det är ju, det är alltså, faktiskt inte så bra. Nej, alltså de är ju inte, haha jag vinner. Däremot så tycker jag att de är väldigt praktiska till andra användningar. Det var bara jag insåg att du av någon anledning inte höll koll bakåt, så jag kunde springa in med massa fallskärmsjägare bakom. Ja men precis. Det här spelet kan jag faktiskt stolt säga, jag håller koll bakåt, jag har preppat för eventualiteten. Den hypotetiska ryssen, så att säga. Den hypotetiska ryssen. Tycker det är roligt, de två operationella, första operationella flygplanen som klarades för V12-planen var JAK 38 och Harrier, och de är så otroligt olika plan. På tal om JAK 38 eller? Ja. Yes! Bekämpat. Ja. Fan! Ja. Han kommer i alla fall därifrån. Alltid något. Får jag glad för det lilla? Ja, det får man faktiskt vara. Brace yourself, we're flying in. Men varför har du air defense överallt? Därför att jag var rädd att du skulle hitta på något sådant. Som tur är i alla fall de där helikoptrarna fasansfullt billiga. Ja. Ah, där hade vi någonting. Warriors. Jag kan höra förvåningen i din röst. Och nu vet jag vilken nation du spelar. Nej, det vet jag inte riktigt om du vet. Jag kan ju börja sjunga på God Save the Queen, men... Kom tillbaka! Jag är inte färdig med din 9-8 ännu. Ja, men senare. De där warriorsarna håller upp rätt bra under tryck, alltså. Ja. Sur 25-or, vad trevligt! Thank you.
Ah, jag tror inte jag fick den andra. Lucky me. Lucky you. Are you talking to me? Jaha. Got something for me? Men min gode herre, varför tycker du att det är en bra idé att placera T-72 och T-64 i en skog? God. Skit i det då. Det var Stormers. De är rätt trevliga att ha att göra med faktiskt. Det fanns ju för sig bara ett problem. Mina F5-or var inte så effektiva som jag hade hoppats. Som tur är så har jag ju nya zeeländare som kan kompensera för kanadensarna. De fällde dessutom sina bomber lite längre bort. Vilket dessvärre inte riktigt hindrar mig från att vara i lite av ett besvär här. Hans artilleri är ju faktiskt lite smått frustrerande. Det är lite deras jobb. Ja, men precis. Åh, T-72. Ah, fan också. Men MiG-25-or! Vad är detta? Tjusterbomber. Jag har inte gett något tillstånd för dig att använda klusterbomber. Jag har inte frågat! Krigsbrott! Ja! Men lika glad för det är jag! Men gladast är nog BNP. Hade. Och in kom Boris med skjorta och hjälm. I'm sorry, what? Det är lyckliga kompisarna. En kväll förvandlades bomban till kräm. Och in kom Boris med skjorta och hjälm. Varför kan du ens de där sångerna? Vill jag ens veta? Rysk bompa är väl ändå... Det är ju del K, de är ju faktiskt svensk klassisk. Om man är punkare så är de en klassiker. Fan också.
Det finns inte så mycket annat att göra än att backa här faktiskt. Kommer man stacka för dem backa för en jävligt på plan. Känns lite segt att mina toppmoderna 120mm stridsvagnar tvingas backa för något litet skräp från 60-talet, men... Fast T-64 är ju stridsvagnarna som vi såhär inte vill explodera för att vara för bra. Jag är inte så överdrivet förvånad över den saken, men... T-72 är egentligen bara ett sätt att göra T-64 möjlig att massproducera. Someone need a guardian angel? So T-64 is riktigt på sin sätt. Det brinner. Jag har tänkt ut en strategi, tror jag. Ring hans brinner, staden står i bänd. Do you have something for me? Men jag vill inte ha dina små jakar här. Förstå det! Nu behövde inte jag göra sådär jättemycket därför att mina Stormers är fan mig de mest OP luftvärnsenheter jag någonsin sett, men... De är inte så jävla OP, de är bra, men de verkar inte bättre än liksom, något som jag har. Fast det säger du bara därför att du hoppas, tror och vill skutta. Jag tycker om ditt lilla spontana bombardemang av helt tom skog i hopp om att träffa någonting. Ja, det är lite samma sätt som jag dejtar på. Och hur går det för dig? Jag är ihop med en skåning. Vad sa du? Jag är ihop med en skåning. Se till den stora förvåning. Jag är kär i en skåning. Oh dear lord, nu börjar jag sjunga igen. Vet du vad jag trodde under klassen? Nu tänker man inte börja sjunga då. Det kan vara en av de bästa sakerna som har skrivit i svensk tillgång. Länge lever drottningen. Nej då, slampbomb, spykramp. Säga vad man vill om F5-orna, men de är enkla och effektiva. Vad som dock skapar lite problem för mig, det är Hans fullständigt uppenbara överlägsenhet i allt vad luftvärn heter på den fronten. Och fram till så länge som du har det övertaget så finns det inte så mycket utrymme för mig att manövrera på ett propert sätt. Jag vet inte om jag fick det när MiG-25, jag tror det. En av dem gick åt, went the way of the dodo, så att säga. Ja, jag hittade faktiskt vraket här, så jag fick nog en av dem i alla fall. Det roliga är att en av MiG-25 är antagligen ett för mig bättre trade än
antagligen. Än stridsvagnarna faktiskt. Det är lite roligt faktiskt. At your service, sir. Jo, men visst. Det är nu jag är lite sur över en av de svagheter som mitt däck har. Okay. Jag tänker inte säga vad, men om du är minsta intelligent, vilket jag vet att du är, så har du redan upptäckt det. Batsu. Va, sa du Batsu? Nej, vad fan tror du? Vad fan tror du om mig? Titta, BNPs! Jag använder just nu mina kanadensiska enheter på det sätt som brittiska imperiet alltid har använt kanadensare, australiensare och nyzeeländare. Som någon sorts illvilja. Ja, alltså svaret är snarare mänskliga sköldar. Som någonting som... Ja, ah, där hade vi en MiG-25, ja. Stopp, halt och skjut. Yes! Mål bekämpat. Jaha. Jaha, du indeed. Fan, jag hade ju en evac på dig, men okej, vi... I spy with my little eye. Någonting som börjar med 9-8. Hans lilla bekymmer när det kommer till I spy 9-8, det är att Stormers är bra. Men han kanske redan tror mig på den punkten, vad vet jag. Ja, faktiskt.
Oh Canada. Jag tror att det där är helt fel tonläge för deras nationalsång, men we'll go with it. Men jag tycker det är oartigt av henne att sitta och skjuta pansar PV-robotar på det där viset faktiskt. Högst oartigt. Alltså herregud, mina addats kunde avge eldunderstöd från ett rätt långt avstånd där alltså. Vilket trevligt att få en liten garanti för att om han försöker ta sig ut på det fina fältet där så kommer han dö. Motostrelskis, flera av dem. Åh, oh, där har vi din fläkt igen. Jag hade nästan saknat den. Det måste ha bra för att, ja, tysta ner. Men hon vill inte. Så, har jag pepprat alla den här JAK 38 ännu? Eller inte behöver... JAK! Inte JAK 38 nu. Allt annat attackflyg. Kanske är det för att du har så jäkla många JAK 38 om inte annat. Jag ser att han har gjort fusiljärerna bekantskap. Ja, där hade vi en MiG 27 också av alla saker. Jag ville vara med och leka, men... Men den fick han inte. Nej, jag tyckte att det var... Aha, vad var det där då? Jag ser något. Aha! Han verkar finna någon slags nöje i att gömma undan Mi-8-or. Jag vet inte varför han har det nöjet, men... Vi får helt enkelt göra vårt bästa för att stävja sådant missbruk.
Komsi, komsi. Yes! Ja. Vad gör något åt? Det är faktiskt väldigt tillfredsställande att vinna en luftstrid på det viset. Aha, där hade han någonting som väntade i avsmak. Vad sa du? Ah, fan också. Han fick tydligen sin lilla hämnd trots allt. Vilket dessvärre inte gör så mycket eftersom jag leder rätt starkt i poängintagning. Det var inget kul att behöva börja på den här sidan av banan, ska jag säga. Nej, det kan jag faktiskt tänka mig. Därför att jag har fler öppna fält och jag har fler byggnader att gömma mig i än vad du har. Jag måste också storma över. Både vid Boris och bakom Gregory har du en kullkant som är jättesvår att storma över. Där var de, ja. I hate to break it to you, men jag tycker inte om att ha VDV där. Förståeligt. Problemet är bara att jag har ju inget artilleri i den här däcken. Jag vet inte riktigt vart Royal Artillery Corps tog vägen, men uppenbarligen är de inte här. Otherwise preoccupied, så att säga. Scheduling conflict. De kanske behövdes i kolonierna, vad vet jag. Så mycket käftinvagnar äger han? Nästan alla mina vagnar, förutom 16, är skiften av olika modeller. Jag trodde ju för sig att deras 120 mm kanoner skulle göra en större skillnad än vad de faktiskt gjorde, men... Du har dock inte mött speciellt många av mina bästa vagnar, bara kanske tilläggas. Jag vet att det är exakt vad du inte ville höra, men... Alltså, ditt artilleri är nästan rådgivande, för det ramlar verkligen ner jätteoträffsäkert runt mig. Det känns snarare som att det är stämningshöjare mer än någonting annat. Trevligt att de kan göra någon glad eller vad? Jo, men jag tycker ju det. Han verkar vara lite förtjust i sina T-72. De är ju ganska effektiva. Framförallt för att... Jaha, där hade vi lite T-72. Slankerande T-72. Ja, vilket gör att jag får korrigera min stridsplan lite faktiskt.
Problemet med din Mi-24 där, det är att jag redan har kompenserat för eventuell förekomst av dylik. Förstår. Nej, det gör du inte. Så jag vet att du brukar kompensera för dina saker som... Ja, så vi ska vara sådana. Haha! Penishumor! Vad vore kvällen utan penishumor? Och på tal om penetrerande saker. På bräck, deras på bräck. Jag tror att termen är förödande mot eld. Titta, BNP. Dessvärre var vi tvungna att beskjuta BNP:n också. Och där var alla dina T-72. Eller det snarare resten av dina T-72. Aj då, det där var mindre bra. Jag behöver mer spaningsresurser. Dessvärre har jag slarvat bort de flesta av mina redan. Träff i mål och inte träff i mål. Motor Strelski! Precis. Jag bedömde helt vart ditt luftvärn skulle vara, men... Det är inte så mycket att göra någonting åt nu. Tack för försök. Jo, tack. Han verkar ha investerat i extra mycket artilleri. Jag undrar varför. Jag vet inte. Och så lite BMPs på det hela också. Jag
här får vi skjuta av APCs. Ser det ut som. Jag är inte överdrivet orolig, måste jag erkänna. Herrs artilleri går mig på nerverna. Allt detta artilleri och så lite resultat för pengarna. Good game. Hallå? Syn på kartan bara. Ja, vi får nog välja en annan karta nästa gång. Även fast jag är lite för trött för att spela ett till spel nu. Så. Det är ingen fara, jag är ledig imorgon. Ja, bara bra. Det är jag också. Eller jag är inte ledig imorgon, men jag slutar relativt tidigt. Så. Vad trevligt, jag kommer typ bara städa din imorgon. Yes, jag hör av mig så får vi se om det blir något mer då. Trevligt. Good game. Good game.